Oppositionen splittrad om form för rödgrön regering. Vänsterpartiets ledare Nooshi Dadgostar ser helst en rödgrön regering utan Centerpartiet om resultatet i nästa riksdagsval tillåter, säger hon till Dagens Industri. Hon anser att C står för långt ifrån övriga oppositionspartier, till exempel när det gäller välfärdens behov. Från MP hörs andra tongångar. Språkröret Amanda Lind säger till DI att hon hoppas på lösningar även i frågor där partierna tycker olika, och kollegan Daniel Helden ger ett liknande besked i en intervju med Expressen. Vi har som mål att de fyra oppositionspartierna ska sitta i regering.